Mas foi o problema. Só não foi usar. Porra, né? Asa, ne hinti bro. Det är nice att bara stå och vifta typ så här fem varv. Det är så där nu. Fan, det är spinn då. Och slå han. Go back. Ni fuckar den nu igen. Alltså båda slår mot mig inser jag nu. Det känns inte så stabilt. Du. Så jag. Thank you.